I det här klippet ska vi prata om en metod att räkna ut hur någonting förändras med hjälp av en förändringsfaktor. Faktor betyder någonting man multiplicerar med. Så en förändringsfaktor är ett tal vi multiplicerar med, alltså tar gånger det talet för att få en förändring. Till exempel, om en vara, någonting, kostar 160 kronor och priset höjs med 15%, vad blir det nya priset? Och när vi ska räkna ut det så finns det två metoder vi kan använda. Den ena är att räkna ut höjningen först. Vad är 15% av 160? Och sen lägger vi till det till ursprungspriset. Det andra är att använda en förändringsfaktor. Jag ska visa båda metoderna. Både för att visa att de ger samma resultat, men också för att visa varför det kan vara bra att använda förändringsfaktor. Så. Men vi börjar med den metoden som vi använt hittills. Vi har ett pris, 160 kronor. Vi har en höjning, 15%. Vi vet att 15%, om vi gör om det till decimaltal, alltså vi tar 15 delat på 100, så får vi 0,15. Vi tar 0,15 gånger ursprungspriset gånger 160. Det här kan man förstås ställa upp på papper eller ta i huvudet om man vill, eller använda miniräknare. 0,15 gånger 160 är lika med 24. Så 15% av 160 är 24. Så det nya priset blir det gamla priset plus höjningen. 160 plus 20 är 180. Så 160 plus 24 blir 184. Och kronor lite inklämt sådär. Det här är, vad ska vi säga, den traditionella metoden. Den vi använt hittills. Vi räknar ut, vi tittar på höjningen i procent, gör den till decimaltal. Räknar ut höjningen och räknar ut det nya priset, 184. Men vi kan också göra så här. Om höjningen är 15% kommer det nya priset vara 115% av det gamla priset. Varför då? Jo, vi börjar förstås på 100%, lägger till 15%, 100 plus 15 är 115. 115% i decimalform är 1,15. Och det här är vår förändringsfaktor. Vi kallar den förändringsfaktor därför att om vi tar den, alltså vi tar 1,15 gånger det gamla priset, så får vi det nya priset. Och vi ska se att det blir så. Fram miniräknaren. 1,15 gånger 160 blir 184.
det nya priset. 184 kronor. Med förändringsfaktor slapp vi alltså göra det vi gjorde från början, att räkna ut både en procentdel och en addition. Vi behöver inte räkna ut hur mycket höjningen blir. Det räcker att titta på att höjningen är 15%. Då kommer förändringsfaktorn bli 1,15. Och 1,15 gånger 160 med hjälp av miniräknaren blev 184. Det går alltså snabbare att räkna på det här sättet. Men det finns fler fördelar med förändringsfaktor som vi ska titta på i andra klipp. Den här metoden kan man använda vid alla tillfällen när det är en förändring. Ska vi ta ett till exempel? Om hyran på en lägenhet är 6 200 kronor och den höjs med 3%. Och blir då den nya hyran. En höjning med 3% betyder att vi går från 100 till 103%. Så förändringsfaktorn är 1,03. Man kan se att 3% är ju i decimaltal 0,03. Så jag har tagit 0,03 och lagt till 1. Förändringsfaktor 1,03. 1,03 gånger gamla hyran 6 200 är, vi tar min räknare, 1,03 gånger 6 200 6 386. Ser ni hur få steg man behöver ta? Vi vet att höjningen var 3%. Då vet vi att förändringsfaktorn är 1,03 eftersom 3% är samma som 0,03. 1,03 gånger 6 200 blev 6 386 och det är den nya hyran.